Hej Farmen-finalister. Det är fantastiskt att se er igen. Ni är alla tre värdiga finalister. Den som jag har valt som första kämpe får nu en chans att visa sig vara en värdig vinnare. Vår motivering är... Sist in, först ut. Därför är vårt val av första kämpe Stefan. Lycka till. Tack. Var du väntat, Stefan? Ja, men det var det ju såklart. Jag har ju inte liksom byggt några relationer med alla här. Så att det var väntat. Stefan, ikväll kommer du välja en andra kämpe och ni kommer göra upp i tinget. Lycka till. Tack. Vi syns ikväll, gänget. Det gör vi.